Sorry. Ja, men hur tajmar vi det så att det blir rätt? Rätt kan vi rätt. Det var rätt ljus. De bara prövade. Eller kan jag bara spekla om det? Ja. Men du måste vara främst. Och käm. Till du vet det väl. Du måste vara främst du. Kan. Det är också. Hej. Klar? Yeah. Yeah. Live musik allt kväll. Fight musiken. Åh, helvete tjur. Okej. Är det något skräll så är det bilen, va? Yeah! Yeah! Vi kan runt det. Nej, fan! Jag är klar först, ja? Ja. Okej, så jag säger från Steinatúni efter. Alltså Steinatúni med en färstelkusse. Ja. Okej. Alltså, det vill säga, hästmål från och ner. Ja, cool. Så just. Okej. Bye.